Östra kapellet i Jönköping har sitt ursprung i en kyrkogård som anlades för Kristinekyrka kyrka, som ligger inne på öster. Den höga grundvattennivån gjorde det omöjligt att använda kyrkans tomt som begravningsplats och man tog på 1600-talet beslutet att anlägga begravningsplatsen ett bra stycke från kyrkan. Kyrkogården omnämndes första gången 1636, och man vet att det är knappt tio år senare fanns ett litet träkapell här. Ett nytt kapell, ritat av byggmästare Jakob Ekström från Eksjö, stod färdigt i början av 1700-talet. Och när Kristine kyrka brann ner i den stora stadsbranden hölls under en tid samtliga gudstjänster i kapellet. Kapellet hade byggts på initiativ av den dåvarande landshövdingen Erik Dalberg med det av honom ritade slottskapellet på väster i Jönköping som förebild. För 1800-talets mitt strök landsvägen mot Eksjö och Kalmar in på kyrkogårdsmuren och längs södra sidan låg också huvudingången till kyrkogården, en port som kröntes av Gustav den tredje namnskiffer. När järnvägen anlades 1864 fick den samma sträckning som landsvägen och huvudingången fick flyttas när vägen ersattes av en hög järnvägsvall. Huvudingången försågs 1875 med nya portar och grindar tillverkade av Jönköpings Mekaniska verkstad. Dessa finns fortfarande kvar. Flera gånger under 1800-talet var det tal om att riva kapellet. Man kom istället att restaurera byggnaden, men i början av augusti 1935 brann det gamla kapellet. Det kapell som står här idag, och som alltså är det tredje på platsen, är ritat av stadsarkitekt Göran Pauli. Kapellet byggdes av brandsäkerhetsskäl i sten och invigdes 1937. Golvet inne i kapellet är mestadels belagt med skiffer från Grythyttan. Altaruppsättningen är skapad av konstnären Margareta Engström. Orgelläktaren har försätts med en falsk fasad med blypipor och barockmässig balustrad. Den mekaniska orgeln byggdes 1969 av Västbo Orgelbyggeri i Långaryd. De gamla gravstenarna som ligger precis invid kyrkan är från 1700 och 1800-talet och ska enligt uppgift tidigare funnits i golvet i kapellet. Precis norr om kapellet ligger konstnären John Bauer begravd till tillsammans med sin hustru Ester och sonen Putte. De omkomna ångaren Per Brahe förliste i en storm på Vättern natten den 19 november 1918. De begravdes här nästan fyra år senare, den 18 augusti 1922.